Sveriges riksdagspartier. Kristdemokraterna. I den här filmen kommer du få lära dig om Kristdemokraterna. Ett parti som inte bara brinner för kristna värderingar utan även sjukvård. Vi går igenom partiets historia och vad de står för idag i vissa frågor. Dessutom bjuder vi in Nike Örbrink. Ja, hej! Mitt namn är Nike Örbrink. Och jag förbundsordförande för Kristdemokraternas ungdomsförbund till ett studiosamtal med programseriens programledare Felix Renqvist. Det blir tre värdeord. Sen hade du också med dig tre värdeord. Människovärdet, men också förvaltarskapet och personalismen. 10 snabba. Tack för de värdeorden. Då går vi vidare till 10 snabba. Hårdare straff. Gärna. Och en fråga till dig som tittar. Så häng med nu. Kristdemokraterna väntar.